Och med fingret också, eller? Ja. Tack. Men de filmar rätt mycket som man får med, alltså kan man klippa bort va? Det var lite kul med den här filmen som du skickade till mig. Ja. Men så. Suverän båt. Fan vad nöjd du måste vara. Vad nöjd du måste vara, Lasse. Enormt! Gå inte för långt där bara. Så går de då. Ja. Nej, jag tycker det går bra alltså. Jag behöver lite vind för att gå. Ja, men det är inte bra. Det går där nere. Ja, man kan spänna det mer. Nej, men det är inte bra. Det viktiga är att vi inte har något problem. Hallå, kupaj. Ja, det är perfekt. Det kan inte bli bättre. Jag drar en snor nu. Är du med? Världsomseglar en båt, typ, tror jag. Ja, att den tål sjö, det vet vi ju va? Ja, den tål sjö är jävligt bra. Så här mycket sjö har vi inte varit ute i tidigare, kan jag tala om. Nej. Fan vad den satt då. Kaffe. Ja tack. De två som är längst ut.